Dokumentär. Jag skulle vilja säga att galna ko-sjukan var a man-made disease. Mum, why am I here? Why not work? What's happening to me? Why can't I move my arm properly? Why am I not walking properly? Absolute terror. Absolute terror. En galen ko. Daisy is losing her coordination. She's becoming edgy. Later she'll become aggressive and dangerous. She'll be put down. Och så till Storbritannien där tidningen The Independent idag hävdar att hundratals britter kommer att dö detta för att de ätit kött från boskap som haft galna ko-sjukan. There is no need for people to be worried, and I can say perfectly honestly that I shall go on eating beef as my children will go on eating beef because there is no need to be worried. Although people worried about eating beef, that wasn't really the problem. The problem was where the brain and the spinal cord tissue went. I'm extremely angry and I want to find out who was responsible for killing my son. Du lyssnar på P3 Dokumentär om galna ko-sjukan. Jag heter Hugo Lavett. I looked at him and I thought, my son has changed so much. And I was making sure he was eating, so I knew he was eating. But the weight was just falling off of him. Portsmouth, södra England. I ett hus vid havet bor Christine Lord. Senaste tiden har hon varit orolig för sin son Andrew. Det var ett tag sedan han jobbade på radiostationen i London. Han hänger mest hemma hos mamma. Han verkar nervös, har gått ner i vikt, klagar på värk i benen, glömmer saker. He wasn't as passionate and as talkative. He was very much like me. I talk a lot. So he was always talking. And we'd go to a pub and I would try to make a conversation with Andrew and it would be yes, no, yes. And it was like he wasn't there. Han får träffa läkare som skriver ut antidepressiva. And I was really, really worried. So I went back to the doctor several times. He had more tests, normal again. And then one night I was watching television and Andrew was asleep. It was a late night program and it was on BBC 2. En sommarkväll 2007. Christine fastnar framför en dokumentär på TV om galna ko-sjukan. And it was a recap about the human form of mad cow's disease and the BSE epidemic that took place in the UK. The emergence in Britain of BSE affecting cows in the early 80s baffled scientists and raised concerns that the disease could be spread through the food chain to humans. Hon ser de klumpiga, avmagrade korna som var överallt i media på 90-talet. And when I saw those staggering thin cows walking in the field and then just staggering and then just falling down onto their knees, immediately I knew my son would walk. He would try to walk across a room and then he'd fall like that and he'd land on his knees. So it's exactly the same symptoms as those mad cows. That's what humans suffer. Det här är en historia om galna kannibalkor som sprider en dödlig sjukdom till barn och unga runt om i Europa. Om politiker och en köttindustri som riskerar människors liv. Men det är också en historia om köttmjöl och hur en katt räddade Sverige. Jag är veterinär och det var på så sätt jag kom att diagnostisera första fallet av scrapie, fårsjukdomen. Till Statens veterinärmedicinska anstalt i Uppsala kommer 2 döda får. De har drabbats av klåda och har skrapat sig mot ett stängsel så mycket att pälsen är borta. Marianne Elvander misstänker hjärnsjukdomen scrapie. Och jag diagnostiserar det. Eftersom jag jobbar som patolog så tittade jag på bilder på, eller snitt från hjärna.
Och då kan man konstatera att det här överensstämmer helt med bilden på Scrapie. Det är 1986 och Sverige har fått sina första fall av Scrapie. En dödlig så kallad prionsjukdom som drabbar hjärnan och nervsystemet hos får. Och när vi behövde konfirmera dem så vände man sig till ett land som har mest erfarenhet, och det var Storbritannien. Så jag ringde till min patologkollega Garrard Wells på Weybridge och sa att jag var väldigt bekymrad för vi hade fått 2 fall av Scrapie och jag tyckte det var väldigt sorgligt. Och han sa med lite ihålig stämma att vi har hittat ett lidande väldigt likt Scrapie men på nötkreatur. Och jag tror att det här kommer bli ett stort problem. BBC. A mysterious brain disease is threatening the country's cows. Scientists don't know what's causing it or where it came from, but they are worried. Kor har ofta en hierarkisk struktur i ladugården, att det finns en ko som är ledande. De andra korna vågar inte gå in om inte hon har gått in först. Och plötsligt kunde då djurägarna se att den här kon vågade inte gå över tröskeln. Och hon stod och tveka och till slut kunde hon ta ett jättesprång över tröskeln som hon trodde att den var 1/2 meter hög. Fast det var samma som hon hade gått ut och in i alla år. Kunde bli aggressiv. Kanske hade varit jättesnäll och foglig där man skulle mjölka, blev nu hysterisk och ramlade omkull och fick kramper. Så att det var ju en vettskrämd kobild. Den nya sjukdomen förbryllar forskarna. När korna obduceras upptäcks en skada på hjärnan som liknar den hos Scrapie-fåren. Channel 4 rapporterar. The effects are similar to those seen in sheep suffering from Scrapie, but sheep have been suffering from Scrapie for at least 200 years. So why has it suddenly spread to cattle? Vad är det som har gjort att de här djuren har insjuknat? En teori som läggs fram är att korna har ätit Scrapie-infekterad fårhjärna och att sjukdomen har korsat artbarriären och hoppat från får till ko. Kor som är gräsätare. Varför skulle de äta döda får? Hon fnattade runt sin rumpa, slickade sig och så slickade hon intensivt på svansen så att den blev ju vid vissa tillfällen så blev ju svansen bara som ett rakt streck. Samtidigt i Sverige. Journalisten Erik Fichtelius katt heter Bits. Hon är sjuk. Och det var då vi gick till veterinären och han sa att det är nog skit med maten. Det var en misstanke. Veterinären har inga svar men tror att det är någon skit med kattmaten. Jaha, vad innehåller hund- och kattmaten? Ja, då börjar man med att titta på burkarna. Det står köttmjöl och foderfett. Med förstoringsglas tar den grävande reportern en titt på innehållsförteckningen. Köttmjöl och foderfett, vad är det? Vad är det här? Det här är mottagningshallen. Det är mottagningshallen för råvara, ja. Frågan om kattmatens innehåll tar Erik Fichtelius till en kadaverfabrik i Mellansverige. Här hänger ett helt kokadaver. Hur hanterar ni det? Anläggningschefen visar honom runt. Det stoppas i en kross och mals ner precis. Ni mal ner djuret som det är? Alla kadaver som kommer in mals hela, ja. Det som åker ner i kvarnarna är då självdöda djur. Grisar, hästar och kor. De har alltså dött på fältet. Ibland har de då legat kvar och ruttnat ganska länge. Så att vid en del tillfällen fick man väl mer eller mindre skyffla in det här upplösta kadavret i kvarnen. Men också slakteriavfall från slakterierna där man har skurit bort cancerbölder och sjuka hjärnor och inflammerade juver och så vidare. Ja, det går ju inte att göra något vettigt av så då åker de i kadaverkvarnarna också. Där har vi krossen. Ja, hur fungerar den då? Ja, det är bara en vals med knivar på som roterar runt.
Du vet hur en köttkvarn ser ut. Men den är i gigantisk storlek. Och där låg ju liksom de här ruttnande kadavrerna. Där var liksom huvuden och svansar och magar och slakteridetaljer som... Den svulas under fullständigt. Det blir som, det ligger där i förresten, det som är krossat. En kletig massa då, ja. Ja. Men kan det här verkligen vara en vettig råvara för... Tydligen så är det så. Erik Fichtelius kommer över dokument som visar att hundar, katter och även en cirkuselefant mals ner för att bli kött och benmjöl. Tänk dig själv som en stor elefant som har dött, vad gör man av den? Om du ägde en eller cirkuselefant, du kan inte gräva ner den i trädgården. Vad används det här köttmjölet till då? Ja, det går ju till foder till djur hos lantbrukaren. De andra djuren, de äter upp de självdöda djuren då alltså? Ja, stämmer. Att använda kött och benmjöl i utfodring, det är en komplicerad historia. Det var under tidigt 1900-tal som man på allvar började experimentera med kornas föda. Användningen av kött och benmjöl ökade kraftigt efter både första och speciellt efter andra världskriget när Europa behövde bygga upp sin matproduktion och förbättra produktiviteten. Med köttmjöl i fodret växer korna snabbare och ger mer mjölk. Receptet på mirakelingrediensen är enkelt. Delar från slakteriavfall, ben och köttrester. Det kan vara dels självdöda djur som går in i en destruktionsanläggning och mals ner till en köttmassa som sen hettas upp och blir till ett proteinpulver. Kor använder luktsinnet för att avgöra vad de ska äta. Det var först när man gjorde djurfoder i form av små kompakta stavar, pellets, som lukten försvann och proteinet åts upp. Människan har gjort korna till kannibaler och i deras kroppar tickar en tidsinställd bomb. Här är Konsumentekot. Jag heter Erik Fichtelius. Idag ägnar vi hela vårt program åt de svenska avfallskvarnarna. Frågan varför katten Bits är sjuk har lett Erik Fichtelius till den svenska köttindustrins ljusskyggaste hörn. Det får du med allt och Det har varit ett sjukt djur det här, säger du? Ja, det har utav någon anledning avlidit va. Men kan ett sjukt djur bli råvara på det här sättet? Ja, det är ju så här att det här steriliseras ju här till 140 grader va. Konsumentekot sänds den 3 december 1985. Det blir en jättedebatt i Sverige om innehållet i husdjurens mat. Cirkuselefanter och döda kor i all ära, men hundar och katter var ju det som gjorde det här till en skandal. Programmet gör svenska katt- och hundägare förbannade och äcklade. Att det lilla älsklingsdjuret mals ner på det här sättet i de här äckliga anläggningarna och blir till mat åt andra älsklingar. Det framstår för en normalt funtad hund- eller kattägare som fruktansvärt illa. Och det var ju det som hände när vi sände det här programmet. Folk är ju tokiga. Redan samma dag lovar jordbruksministern ett förbud och en månad senare, den 1 januari 1986, förbjuds sjuka och självdöda djur i köttmjölet. Ett förbud som Sverige är ensamma om i Europa. Timingen hade inte kunnat vara bättre. Vad man då inte visste eller tänkte på var ju att det fanns smittämnen som kunde överleva den gängse upphettningen av kött och benmjöl. Och i Storbritannien ändrade man ju också processen för kött och benmjöl under början på 80-talet. Marianne Elvander är Sveriges ledande expert på galna ko-sjukan. Jag skulle vilja säga att galna ko-sjukan var a man-made disease. I Storbritannien är kött- och benmjöl en stor industri. Genom att fuska i tillverkningen maximeras vinsten. De vill göra det mer ekonomiskt
Så de drar ner temperaturen i tillverkningsprocessen och det gör att det prionprotein som har gått in i den här processhanteringen från självdöda scrapie-får, det överlever bättre i den här processen och finns kvar i större koncentration i det foder som man sen tillverkar. 1986 konstateras det första fallet av den nya kosjukan som får namnet BSE. En förkortning för Bovine Spongiform Encephalopathy, vilket betyder svampliknande hjärninflammation. Ett år senare, 1987, har 450 kor insjuknat. 1988 är det 2500 kor. Och det är bara början. This is patient number 39 in the epidemic that's sweeping through Britain's farms. Channel 4 filmar den vit- och svartfläckiga mjölkkon Daisy. Daisy is not just dizzy, she's demented. Daisy springer på en grön äng men förlorar kontrollen över sina bakben och faller platt mot gräset. I ladugården kastar hon med huvudet åt vänster och höger och slickar sig frenetiskt om munnen. Daisy is losing her coordination. She's becoming edgy. Later she'll become aggressive and dangerous. She'll be put down. BSE-smittan, som består av det sjukliga proteinet prioner, sitter i hjärnan, en del av tarmen, halsmandlarna och i ögonen. Korna kan bära på prionerna i flera år innan sjukdomen visar sig. En kreaturshandlare i Storbritannien gav en väldigt bra beskrivning hur han kunde se ganska tidigt att ett djur var BSE-drabbat innan det var så tydligt att det snubblade och inte kunde förstå sin omgivning. Och då så sa han: "Oh, I see that the light is on but nobody is at home." Djuret levde men blicken var slocknad och det förstod inte sin omgivning. Det var helt enkelt som en allvarlig demens. Vad folk inte vet är att hjärna, inälvor och ryggmärg används som ingredienser i köttpajer och korv som serveras i skolor. Miljoner sjuka kor hamnar på barnens tallrikar. What do you say? I'm listening to a podcast about mad cow's disease. Oh, nice. Haven't heard you listen to a podcast on mad cow disease. What? Haven't you already listened to a podcast on mad cow disease? Yes, this is like my fifth time listening to it. Nice. I tuned into your stream and I just heard the Swedish guy talking plus English. I can play level 6 now, right? Yeah. On Jammy. Den verkliga katastrofen ligger många år fram i tiden. London, tidigt 00-tal. Andy Black är på väg till jobbet på radiostationen. Lika stilig som vanligt. He was a very handsome young man. He had violet eyes, which is very unusual. And under one thing. What? Isn't there like a setting to have all your guild buffs show up as one Just search for single icon? Hide, okay. Did Jammy die again? No. No. darkly handsome, and he was very particular about the way he dressed. Morgon i miljonstaden. Att jobba med radio och tv har varit en dröm ända sedan barnsben. Christine Lord är Andrews mamma. By the time he was about
8 or 9, he told me that he wanted to work in the media and he wanted to work in the radio and also work for the BBC. And he said to me that when he made enough money and he was head of the BBC, he would buy me a sports car. Det går bra för Andrew. Han lever livet, baserad i London och åker på uppdrag över hela världen. Sportbilen får kanske vänta, men pengar att köpa kläder, det har han. Versace, Gucci, all sorts. But mostly he really liked sharp shirts and tops. Very colourful, very unusual, and very sharp trousers and Italian shoes. So he was very a sharp dresser, really. But he earned the money and, you know, he spent it on what he enjoyed, really. I närheten av Waterloo Station ligger radiostationen Talk Sport. Snart är det dags för sändning. There was a joke around the studio that Andrew always turned up early so that he'd go into the bathroom and make sure his hair looked just right. Because obviously when you put the headphones on, it does disturb your hair. So he used to make sure that his hair still looked good with the headphones on. Lampan lyser rött. Live från London. You can return your old underwear. Yes, that's right, you can. I was reading on the back of a packet and apparently, as long as it's not worn constantly, you can return it. So my understanding is it doesn't matter what your hygiene status is, you can wear these things for 3 weeks or God knows how long, package them back up, send them back, and get a full refund. Well, they're going to get more than they bargained for, aren't they? Andy Black, you know you want him. Oh, steady now. During 2006, work seemed to be getting a lot less. And I put it down to the fact that it's one of those stages where there wasn't perhaps so much work around. Senaste tiden har Andrew inte varit sig lik. Han tillbringar mer och mer tid hemma hos mamma i barndomshemmet vid havet. He came downstairs and he said to me, "We must spend more time together, Mum." And I said, "Oh, that would be lovely. That would be really lovely to spend more time together." I ran through this entire Part class of me was quite shocked by that, not because I didn't want to spend time with my son, but a 23-year-old man usually wants to be out with his mates, not spending loads more time with his mother. Mor och son går på bio. Sunshine, I think it was the film, and we sat and watched the film, and Andrew just stared at the screen as if he had no idea what was going on. We came out and he was like staggering as if he'd been drinking, and I had to hold him up and I said, "What's wrong, Andrew?" He said, "I just can't seem to get my footing. I just can't seem to walk straight." I Andrews huvud pågår ett krig. Infekterade prionproteiner har börjat förstöra Andrews hjärna och förvandla den till något som liknar en tvättsvamp. The air smells foul here. En galen ko. Hon har drabbats av nervsjukdomen BSE. Hon har förlorat förmågan att kontrollera rörelser och beteende. 1990 och Sveriges Television gör sitt första av många reportage om BSE. Nästan 15 000 nötkreatur i Storbritannien har hittills drabbats av sjukdomen. Varje vecka dör flera 100 kor i den mystiska sjukdomen som i brittisk press kallas Mad Cow Disease. Bilder på avmagrade, vingliga och aggressiva kor dominerar media. Och priset på kött störtdyker. We have the best beef in the world in England. The very best beef. Men det hjälper inte vad bönderna säger. Skräcken sprider sig. Tusentals brittiska skolor och institutioner har slutat servera nötkött. Och bönderna är förtvivlade. Today everyone is depressed. Very depressed. Our prices have dropped in the last few weeks. But just at any proportions. Kan kornas sjukdom smitta människor? Det är frågan på allas läppar. Politikerna försäkrar att så är inte fallet. Everyone, children, adults, patients in hospital can be quite confident that it's safe to eat beef. Vem vill äta en galen ko?
På Londons gator är folk skeptiska. No, I haven't eaten British beef for about 2 months. Not at the moment. Why not? Well, that's obvious, isn't it? Because I don't trust it. The Agriculture Minister, John Gummer, today enrolled his daughter Cordelia in his campaign to persuade people that eating beef is safe. Jordbruksministern John Gummer har samlat pressen och för att demonstrera att brittiskt kött inte är farligt köper han en hamburgare och ger till sin 4-åriga dotter Cordelia. En till Cordelia och en till sig själv. Far och dotter poserar framför kamerorna. Det finns ingen anledning att oroa sig. There is no need for people to be worried, and I can say perfectly honestly that I shall go on eating beef as my children will go on eating beef because there is no need to be worried. Don't take it. Frankrike, Italien och Tyskland stoppar importen av brittiskt kött. Men Sverige fortsätter. Och i landet finns ett 100-tal levande kor födda i England. Sveriges Radio tar sig till en gård norr om Bålsta. Vi åker ut med en jeep till en vacker hage i gnistrande höstfärger vid Mälaren. Där går 7 vackra ljusgula kor, en tjur och en kalv av rasen Aquitaine och betar i godan ro, knaprar på höpellets och flåsar förvånat i konsumentekots mikrofon. Eftersom inkubationstiden för sjukdomen är upp till 8 år i kor kan de vara smittade. 2 gånger om året undersöks de. Nu står vi här mitt i hagen och korna äter fridfullt och kliar sig lite mot varandra. Ser det helt normalt och bra ut allting? Det här ser helt normalt ut, det gör det. Ja. 1992 är BSE inne på sitt 6:e år och antalet döda kor räknas till 70 000. I Sverige kan man fortfarande köpa engelskt nötkött. Livsmedelsverkets Håkan Stensson intervjuas. Den här BSE-sjukdomen, den är inte, så långt vi vet, överförbar på människa. Och därför så har vi inget förbud. Men det finns heller inga bevis för att sjukdomen inte kan överföras till människa. Nej, men det finns inga bevis att den kan, va? I den engelska tidningen Nutrition Action Health Letter så varnar de för att man ska äta mat som korv och köttpajer och patéer när man är i England för att det kan innehålla substanser från hjärna och nervvävnad och inre organ som skulle kunna föra smittan vidare. Ja, det vet jag ingenting om faktiskt, det har jag inte hört. Vad vet vi vad som finns? Det kan dyka upp någonting. Vem trodde att det här med AIDS skulle komma för 20 år sedan? Det är svårt att säga, speciellt om framtiden brukar man ju säga. Huset vid havet. Det var flera månader sedan Andrew jobbade på radiostationen i London. Warning bells were sort of reaching up the fact that, hey, you know, what's going on here? You seem a lot slower than you normally are. And then I actually confronted him and said, have you been taking drugs? You know, hard drugs. Andrew said to me, I've never even taken cannabis. You know me, I'm healthy. You know, I don't do drugs. I hardly drink. I don't smoke. Druid does not get. He said, no, I've not been taking any drugs. And I believed him. Han har dragit sig tillbaka. Bor hemma hos mamma. Druid, what? But Andrew said, I just don't know what's wrong with me, Mum. He said, something's wrong with me, but I just don't know what's wrong with me. No, it's an arcane spell. Här är Ekot. I Storbritannien ökar nu oron över den mystiska nervsjukdom som har drabbat landets kor. Nu visar nämligen laboratorieförsök att sjukdomen också kan överföras till svin. I försöken har ett 10-tal grisar injicerats med järnsubstans från smittade kor och en av grisarna har drabbats av BSE-symptomen ostadig gång och aggressivitet. Certainly by 1990 there were beginning to be worries, at least amongst some people, that this disease might be a threat to humans. University College London. John Collins är ledande forskare på BSE. För att se hur smittsam kornas sjukdom är på andra arter görs en rad djurförsök.
I forskningssammanhang pratar man om the species barrier, artbarriären. Hur säker är människan mot djurens sjukdomar? It could be that the barrier was relatively small, in which case we may be facing a serious public health issue. It could be it was a near perfect barrier and BSE wouldn't transmit to humans. But we had no way of knowing that at the time. Djurförsök på grisar och möss visar att BSE är överförbart i laboratoriemiljö. Men allvarligast är rapporten om att en vanlig katt har blivit sjuk efter att ha ätit kattmat med ingrediensen köttmjöl. This had never been seen before in cats. Om galen ko i kattmat kan göra katt galen. John Collins. The BSE strain had jumped from cows to cats. Why couldn't it jump from cows to humans? I thought you might have, because you're level 6 now. I didn't know how much XP you were at before. BSE-smittans prioner vandrar från munnen ner genom tarmarna och upp mot huvudet. Där börjar prionerna förstöra hjärnans goda protein. De programmerar om proteinet till prioner. Utmärkande för prionsjukdomar är att tiden från smittotillfället till att sjukdomen bryter ut är lång. För att få en uppfattning om hur lång inkubationstiden för en prionsjukdom kan vara hos människor tittar forskarna närmare på kuru. Papua Nya Guinea, 1950-tal. Bland fårefolket härjade en egendomlig sjukdom som kallades kuru, eller the laughing death. Kuru betyder darra, vara rädd. Och typiska symptom var balansrubbningar och rörelseproblem. Flera tusen människor dog. Sjukdomen drabbade framförallt kvinnor och barn som hängav sig åt rituell kannibalism i samband med begravningsriter. Det var kvinnorna som tog hand om de döda. Och hackade upp huvudskålen på människor och tog ut hjärna. Marianne Elvander. Och kvinnorna åt hjärnvävnad i en ritual då. Men när de tog ut den här hjärnvävnaden och så med det kladd på sina händer och så var det ju ett sätt att de infekterade sina barn. Och kvinnorna åt hjärnan för att den avlides kunskap och visdom skulle överföras till dem. Medan männen åt muskler, rena muskelmassa, därför att det var styrka och snabbhet som skulle överföras till dem. Det här är en sjukdom där någonting sitter i det centrala nervsystemet. I och med att de kannibaliska riterna övergavs vid slutet av 1950-talet gick kuru tillbaka och epidemin ansågs vara över. Men när John Collins team vid mitten av 90-talet studerar kuru så upptäcker de att människor fortfarande blir sjuka. And we were able to document patients with incubation periods more than 50 years. So that was giving us a sort of upper limit of the range of incubation periods from oral transmission of human prawns. Det är för tidigt att säga att människor inte kommer att få galna ko-sjukan, blir forskarnas slutsats. These epidemics in humans span decades, not months or years. Året är 2007. 23-åriga Andrew Black har ont i kroppen. Benen bär inte när han går. Plötsligt faller han bara ihop. Han är mager. När Christine går till jobbet blir han kvar i huset. En dag ringer han sin mamma. I can't breathe. I think I'm having a heart attack. I just feel so ill, Mum. So I left work, went straight home, took him round to the doctors. And the doctor said it's a panic attack. He's not having a heart attack. And Andrew said, I think I'm going to die. I'm dying. Det är en kväll den här sommaren som Christine fastnar framför en dokumentär på TV om galna ko-sjukan. Epidemin som härjade som värst ett decennium sedan. And the next day I phoned the doctor and said, look, I need somebody here to see my son. I didn't say what I suspected. And out of hours, a doctor came, took one look at Andrew and said, your son is very ill, he needs to be in hospital now. Läkarna tar prov från ryggmärgsvätskan
läser av aktiviteten i hjärnans nervceller och kroppen magnetröntgas. Andrew, 23 år, snart 24, fattar ingenting. Mum, why am I here? Why not work? What's happening to me? Why can't I move my arm properly? Why am I not walking properly? What's happening to me? Absolute terror. Absolute terror. The last of the architraves of the door remains locked. Dokumentärfilmen Christine såg handlade om galna ko-sjukan och de första tonåringarna. 12 år tidigare, vid 1995, är krisen inne på sitt 9:e år. 150 000 kor har dött i BSE. McDonalds och andra snabbmatskedjor har stoppat hamburgare på brittiskt nötkött. Politikerna fortsätter att tona ner hälsorisken. Any BSE-related risk from eating beef or beef products is likely to be extremely small. The government stressed there's no concrete evidence to prove BSE could be transmitted to humans and said that beef products remain safe to eat. Hälsoministern lugnar folket. Det ska han snart få ångra. I sina föräldrars Ford Fiesta sitter Steven Churchill bakom ratten. Plötsligt kör han rakt in i en annan bil. Ingen skadas, men efteråt kan han inte förklara varför han krockar. Han är 18 år och snurrig och deprimerad. Förlorar kontrollen över armar och ben. Steven gör läkare och psykologer förvirrade, berättar hans föräldrar i en BBC-dokumentär. Because when Steve was in the psychiatric hospital, they said, well, this is a severe depression, but with bizarre symptoms. En djup depression men med bizarra symptom. 4 månader senare är Steven Churchill död. Det är som om något äter mig inifrån, blir det sista han säger. Mitten av 90-talet och märkliga saker har börjat hända med tonåringar och unga vuxna i Storbritannien. De blir personlighetsförändrade och i flera fall aggressiva. Anhöriga berättar. It took a physical effect on her body. Her limbs would be twisting. And the noises that she would make at night were frightening. She used to howl. It was an awful, awful noise. Just like a wild animal, really, the noises that one makes. It sounds like a lion roaring. Really, really scary. Professor John Collins börjar forska på de märkliga patienterna. Tonåringarna har utvecklat en sorts demens som annars drabbar gamlingar. It stood out because of course it was affecting very young people. Had it occurred in older people, it would have been much harder to pick this up. But it was happening in people of a remarkably young age, some of them teenagers. Fler unga vuxna insjuknar och dör och forskarna misstänker att det kan vara en ny typ av prionsjukdom och att det är från BSE smittan kommer. Over the next 2 months there then became 10 such cases, and I think it was unavoidable concluding that BSE transmission to humans was occurring. Men forskarna behöver vetenskapliga bevis. Ungdomarnas hjärnor obduceras. When they died and the brain was examined at autopsy afterwards, they had a very characteristic pattern of pathology in the brain which we hadn't seen before. Hjärnan hos tonåringarna är skadad, precis som hos BSE-korna, Scrapie-fåren och Kuru-kannibalerna. And so these patients stood out as being a very different pattern of disease, and that was one of the pieces of evidence again that suggested that this was a new form of disease that had not been seen before. When Andrew was in hospital, on the 9th day I went in to see him. Southamptons sjukhus. Andrew ligger inne för en rad undersökningar. And before I actually got to where Andrew was, and I could see him down the end of the corridor sitting in a chair waiting for me, and he waved and I waved back to him. A nurse actually came over to me and said, before you go and see Andrew, the consultant wants to see you.
Christine kommer in till specialistläkaren. And this was July 2007. The sun was shining, the window was open, and I could hear children playing outside because the hospital fronted onto like a green where children obviously visiting other patients. It does feel weird outside going from walking my in the sunshine. Level 12 and the same build, Andrew's consultant said, we've got the results back from all the tests that we've been doing. And he said, wow, he said, we were hoping, he said, for the best, and the best would have been secondary brain cancer. Vi hoppades på en hjärntumör, säger läkaren. För det hade vi kunnat behandla. Because we could have done something about that. He said, but I'm afraid Andrew's got the human form of mad cow's disease. He will become totally disabled and your son will be dead within 6 months. I'm actually not sure if you're in the entrance if it would count, or like if it would send you to the second part. I would guess that you could. With permission, Madam Speaker, I would like to make a statement about the latest advice which the government has received from the Spongiform Encephalopathy Advisory Committee. 20 mars 1996. 10 år har gått sedan den första kon diagnostiserades med BSE. I 10 år har engelska myndigheter sagt att de galna korna inte är någon fara för människor. Men när 10 unga engelsmän har dött ber hälsoministern om ordet i det brittiska parlamentet. The committee have concluded that the most likely explanation at present is that these cases are linked to exposure to BSE. Strax därefter kallar han till presskonferens, BBC. For years the government has denied there is a link between cattle and human disease. Today ministers had to admit they may have been wrong. There may be no more cases, there may be more, there may be quite a few more. But there is a risk of an epidemic. At this stage we have to say it's totally unpredictable what will happen next, but at one extreme there is a risk of an epidemic. Hur många fler kommer att dö? A reason for major concern because we do believe this may be a new phenomenon. Och så till Storbritannien där tidningen The Independent idag hävdar att hundratals britter kommer att dö detta för att de ätit kött från boskap som haft galna ko-sjukan. Och idag har Frankrike och Belgien beslutat att stoppa all import ifrån Storbritannien. All British beef and related products are now banned everywhere but in Britain. Engelskt kött förbjuds i hela världen. Krismöte pågår om kosjukan och allt pekar mot masslakt. Men det finns flera svåra problem att lösa. I Storbritannien finns inte tillräckligt många brännugnar som kan ta emot djurkadavren. SVT. Kan råvarorna i buljongen komma från Storbritannien? Finns det några risker med att dricka mjölk? Hur är det med konserver, katt- och hundmat, godis med gelatin? En del går så långt att de säger att nu har de fått nog av kött överhuvudtaget. Svenska vegetariska föreningen i Stockholm har fått ett uppsving under de senaste dagarna. Skulle kunna tänka dig köpa engelskt kött? Nej. Ja, det är lite obehagligt, men kolla efter svenska flaggan här då. Jag har faktiskt köpt för några veckor sedan, så nu undrar jag vad som kommer att hända. En riskgrupp är de många unga svenskar som under 80-talet reste på språkresa till England. I USA deklarerar programledaren Oprah Winfrey att hon har ätit sin sista burgare. It has just stopped me cold from eating another burger. Det är medias fel, säger slaktaren. Tidningarna har blåst upp galna ko-sjukan till orimliga proportioner. Nej, det är regeringens fel, säger bonden. Regeringen har inte lyssnat på våra varningar. Galna ko-sjukan heter ju också BSE och en av de vanligaste vitsarna här i Storbritannien går ut på att BSE egentligen står för Blame someone else, skyll på någon annan. Englands politiker går EU till mötes och beordrar masslakt. Storbritannien har nu beslutat slakta en fjärdedel av all nötboskap i landet, nästan 3 miljoner djur. Ekot rapporterar från ett möte med bönder på en pub i Rugby. Det här innebär katastrof, säger Richard Holloway. Mina djur är fullkomligt friska. Varför ska de tvingas till slakthuset och kastas på soptippen? Det är ju absurt, säger han och tar en stor klunk öl.
Sammanlagt skjuts och bränns 4,4 miljoner kor. Jag träffade ju många gråtande lantbrukare som stod där på sina gårdar utan sina djur. Och så en förskräcklig stank av brända djur som spreds över stora delar av England. Så det var en dramatisk och hemsk situation. Hans Jonsson är ordförande i Sveriges lantbrukares riksförbund. Han reser till England. En bonde ser ju inte bara sin ko som en produktionsenhet, utan det finns starka band mellan en lantbrukare och hans eller hennes djur. Så att det tog ju så oerhört hårt. Men Englands lantbrukare är inte utan ansvar för att BSE spred sig så snabbt och så stort, menar Hans Jonsson. Alltså man visste ju naturligtvis från bondeorganisationerna att det här skulle kunna bli någonting mycket, mycket allvarligt. Men samtidigt så fanns ju ingen där som ville ta något fullt ansvar. I bonderörelsen i Europa så fanns ingen diskussion om egentligen BSE, utan den kom i slutet på 90-talet och det var då det exploderade och det var då man började att fatta beslut. Det är inte bara England som bränner kor. Marianne Elvander, statsepizootolog och professor. Det blev en världsomspännande sjukdom och framförallt så blev det en världsomspännande politisk sjukdom. BSE upptäcks i 21 länder bara i Europa. Och i Japan, USA, Israel och Kanada utanför Europa. Det finns väl ingen sjukdom som har genererat ett sånt massivt regelverk, så otroligt höga kostnader för övervakning, för slakteriprovtagning, handelshinder mellan länder. När England 1988 konstaterade att det var genom köttmjöl i djurfoder som smittan spreds, så förbjöd de mjölet. Men de tillät export. Köttmjölsindustrin sökte nya marknader utanför Storbritannien och exporten av köttmjöl ökade dramatiskt till andra länder. Och länder som hade absolut svurit sig fria från sjukdomen, Tyskland, Frankrike och så vidare, de hittade ju nu fall. Svenska lantbrukarnas riksförbunds ordförande Hans Jonsson kommer hem från sin resa till England. På Landvetter väntar pressen med frågan alla vill ha ett svar på. Kan du garantera att vi inte har galna kosjukan i Sverige? Så att jag svarade att jag kan inte garantera det, men sannolikheten för att vi skulle ha den är utomordentligt låg. Eftersom vi förbjöd användningen av kadaver, benmjöl i foder redan 1986. Det var journalisten Erik Fichtelius katt Bits som blev sjuk. Och grävet om innehållet i kattmaten resulterade i att Sverige förbjöd kadaver i djurens mat. Helt unikt beslut, grundat på ett försvarsförband och tyckte att det var äckligt. Så det är en del av den etiska aspekten på det här. Det var inte vetenskap, det var äckel. Förbudet kostade branschen mycket pengar i början. Vad skulle man nu göra med alla självdöda och sjuka djur? Inledningsvis så var ju jordbruksnäringen väldigt arga på oss på konsumentekot. Det var ju liksom någon slags kommunistiskt hugg i ryggen på hela näringen. Men några år senare så var det ju annat ljud i skällan. Som enda land i Europa stoppar Sverige importen av köttmjöl från England och slipper på så sätt galna kosjukan. Vinsten i efterhand det är ju kanske, vi talar om miljarder för det svenska folkhushållet. Så att jag tycker att hade hon inte slickat av sig allt hår på svansen, då hade det kanske aldrig kommit här på spåret. Så att Bits förtjänar en staty. Sverige får en läktarplats när galna kokrisen sveper över Europa. SVT rapporterar från EU-parlamentet i Bryssel. War ein Affront nicht nur gegen das Parlament, sondern gegen alle europäischen Bürger. En efter en reser de sig och fördömer Storbritannien. 1997 har drygt 20 människor dött i galna kosjukan i England. Och döda kor finns snart i varenda EU-land. Köttindustrin går på knäna.
Förtroendet för branschen är i botten. EU-parlamentet granskar Englands hantering av krisen. Och det blev en katalog över missgrepp, undanhållande av fakta, undfallenhet för marknadskrafterna och arrogans. Framförallt brittisk arrogans, eftersom det är brittiska regeringen som drar på sig den största kritiken. Mjölet förbjöds redan 1988 men användes efter det ända till lagren tog slut och exporten fortsatte ändå utan att innehållet stod angivet på säckarna. Vissa försiktighetsåtgärder vid slakt av sjuka djur beslutades redan 1990. Men engelsmännen avvisade ändå med ilska inspektioner från EUs veterinärer att besluten efterlevdes. Och det gjorde de inte. Så bröt helvetet loss. My name's Christine Lord. My 24-year-old son is upstairs in my bedroom dying of the human form of mad cow's disease. Andrew Black har kommit hem från sjukhuset. Christine lånar en kamera av BBC och filmar sin vardag med Andrew. Han har fått ett halvår kvar att leva. You're in a deep sleep, aren't you? Aren't you? Hmm? Did you hear that? It's nice of him to not let my death die another time. Yeah. And we talk about all the things that you've done, all the happy times that we've had, the holidays, and how much you make me laugh and smile. I used to sing nursery rhymes and songs from his childhood, really. Yeah. And he would sing back, he'd remember that. Because in many ways, human mad cow's disease takes everything from a person and they almost regress into childhood, really. Andrew was losing more and more of his memory of like today, like working at Talk Sport, of being a man, and he could remember child things. Som 16-åring extra knäckte Andrew som tidningsutbärare. Oh, Mum, I've got to get up and go to a paper round. And I said, how old do you think you are? And he said 16. Christine har ordnat så att Andrew får vård hemma. Han har skötare dygnet runt som hjälper honom med allt. And then, you know, another time when he was in the bathroom and his carer was shaving him because obviously he was still grown up. Why am I being shaved? You know, he couldn't work that out. And then he was saying, Mummy, Mummy. And it was just like he was 9 and not 23, 24 nearly. Andrew. Christine filmar sin son. Did you brush your teeth when you had a bath? Did you brush your teeth? You can't remember? Okay. I didn't sleep. Most nights I slept with Andrew or slept in a chair close to him because he'd wake up at night in pain, disorientated. And he'd say, why can't my legs move? Why can't I move? Why aren't my arms moving? And he'd be absolutely petrified. So I would have to hold him and reassure him and tell him that I was here, you know, and hold his hand and do what a parent does. Om helgerna kommer Andrews vänner från London och avlastar Christine. Go on, pull a face, Andy. Put your tongue out. Go on. I used to get in my car and drive along the motorway and just scream at the top of my voice. I used to go down to the sea and just scream and scream and scream. Scream at the ministers that said that it was okay to eat beef, that BSE was not harmful to humans, to scream at why my son was dying, to scream the fact that my son was leaving me, to scream that my son would never enjoy another Christmas, another birthday, and very soon would never see the sunrise again and the sunset again. Mänskliga galna kosjukan får namnet variant Creutzfeldt-Jakobs, VCJD. År 2000 blir 14-åriga Zoe Jeffries det 83:e offret. Channel 4. Zoe Jeffries is 14. Not sure if I want to do like two level 4s to get Coin Lord favor, or just take level. What does Coin Lord favor give you? Inventory space.
Yeah, that'd be pretty good. I'd vote for doing that. It's just probably like one of the more useful things you can get for a while. How much Cornwood favor do you have right now? 141. I think I'm a bit more off. I'm at 123, so I probably won't get it, but it's whatever. Thank you. Zircon proceeds through the door to the inner vault. Guys, I'm coming. This Warforged must have impressive connections to walk into a House of Kundarek vault so blithely. It's got a lot of health. There we go, the second one. House Kundarak uses only the finest kind of crystals to protect its vaults. Normal weapons can chip one down, but such a crystal might be more vulnerable to certain spell effects. There's lever on both sides, right? I was It going for the seems one the on the right. bank alarm has drawn the city guard. Will you need to kill these guards in order to escape? We got one. The last set of security bars retracts, leaving the exit clear for you. That was easy. The foyer of the Shiny Shilling is tastefully decorated in the style of a small yet successful store. As you rush forward, accountants flee through a back door. Guards cover their escape.
I do think Across the room, you see a champions could be scary in rooms like that where the room is just very small. The false bookcase swings open, revealing the dimly lit corridor on the other side. The door ahead is barricaded from the other side. The money launderers must have prepared well for this day. Down the gloomy corridor, you hear the motions of guards alert for intruders. A storehouse of illicit goods opens before your eyes. The accountants use their financial trickery to make these ill-gotten syndicate gains look like legitimate funds. The strong room door is locked securely. You can break it down, but a stealthy entrance would make your mission easy. The illegal money laundering at the Shiny Shilling has been dealt with. There The we accountant's go. fate demonstrates the folly of associating with a Shan syndicate. Okay. I might get some new spells. Something strange has been sighted off the Alright, I can coast give of you Stone Long Ridge, Strider now. the mysterious Isle of What? Dread. I can Speak give to you Wolf, the Long gatekeeper Strider of now. Stone Ridge Harbor to learn more about this land of I dinosaurs have and danger. expeditious. Oh, it does not stack. No, Oh, I guess that I'm casting it for no reason. I can give you freedom of movement instead. Need to grab some spell components. Let's go to Necro. Okay. Necropolis.
Thank you. Are these... There are a couple traps in these quests, right? Yeah. Gotta be There's one careful. that's quite heavily trapped. I skipped doing a necro on Orion because I didn't want to deal with the traps in here. Put your dog on one of these. Oh, Not on on mine. this. I should. There you go. David. Come in here. Just trying to kill some yummies. I don't need to keep my dog on the thing, do I? Thing back. No. I'll just dropping dead. I just run through the door, right? I don't need to wait.
And then it's always just straight across, right? Not always. The skulls of giants adorn. The skulls emit a dreadful groan, and the doors around you slide open. Ouch, ouch, ouch. Jammy. Oh my god. Oh, I was scared. I thought I was gonna hit by a trap again. Thank you, thank you. You know, I just knew I would get through that fine. Didn't feel any panic at all. What are we trying to do on this quest? Hundreds. Okay. Love leg. A deep, bone-chilling cold seems to emanate from the north of this room. Where is the last one? There it is. The traps here. As the magic of the last rune fades, a dry voice whispers from the air.
Who dares knock on my door? Oh no, Frogo. We're waiting for a second with this. Palpable feeling of hate washes over you as you enter this room. You must be nearing the Guardian. Oh, right, I can finally watch this TikTok, or short that you sent me. Grow up. I do like those, like, YouTube shorts where the person tells them to grow up and then they become just old. It's a good meme. How long does it take to run through Necro? It's a big quest. This is the grow up one that I've seen. Remember from the beginning, grow up. Okay, I'm gonna be right back. Yep. As the mummy falls, you feel a wave of magic ripple through the crypt. Oh god. I should have left you. Caroline, Caroline. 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 Oh my god. I'm so scared for you. You left me to die? I didn't know there were enemies there. There's nothing. Then I thought the quest was just over. I guess Zach or someone brought enemies in. Like, we were waiting there for like 2 minutes and nothing came in, and then all of a sudden, like I noticed after I left, I was looking at your stream and I saw you were getting hit, and I was very spooked.
would have been very sad if he did die there, because it definitely would have been my fault, because I just didn't realize that they were enemies. Strange ripples form on the surface of the fetid water. Thank God he came back, though. I was thinking, like, there's no way he's gonna leave the quest when I'm AFK. I sure did. Yep, he did. Is this trap one time? Don't think so. I blame the quest for bringing in random enemies at a random point. Tree roots collapse the stone walls of the tomb. Are there traps here or something? No, I don't know. I was just wondering because you stopped moving. I'm buffing. The smell of decay bubbles up from the water here. Foul magics are at work in this chamber. As the final cultist falls, you hear a voice whisper, "Who dares awaken me?" Is this the quest with the bad traps, or is it the next one? We already did it. We did? Yeah, we just did the one with the traps. Oh, it's just that hallway, I see. Your footsteps echo through the I didn't vaulted realize because chamber. it was so easy. The sound is disquieting to your ears. The acrid smells of incense and tannin waft in from the chamber beyond. An enemy crumbles to ash and dust. Fuck. Didn't realize there was a second chest there.
This tomb is well kept despite its age. You feel intense cold radiating as the flames from the urn subside. The surrounding... A rune-scarred skull is mounted above the doorway here. It seems as if it watches your every move. Oh. Come to destroy me, mortals. I await you in my chamber. I thought I was going to go to bed pretty early last night because I was feeling dead tired at like 9 p.m. But then Launchbox messaged me asking me to join the voice chat, so I joined there. I was in there until midnight again. As the mummy's form tumbles to the ground, you sense the magical barrier. But I at least went to bed at a much more reasonable time. That's all, folks. Is that it for DDO? Yeah, I'm gonna take a little break. Okay. Right, GG's. Yep. GG's.